Det är den värsta upplevelsen jag har haft. Alltså när man badar med dem, när de är 2 år gamla. Man sitter i badkaret och skvätter vatten. Jättemysigt. Tills de plötsligt börjar göra den där bajsminen. För då förändras stämningen rätt snabbt. Alltså i badkaret igår för de var så. Jag älskar att vara i Båstad. Det är väldigt... Det är så skön avslappnad stämning. Folk vill ha roligt. Ja. Det är faktiskt perfekt. Barn, de har ingen naturlig instinkt för vad som är äckligt. Det tycker jag är jobbigt. Man är tvungen att lära dem. De kan komma och säga, mina ungar kommer att tugga tuggummi här. Och så får man säga, nej, hallå, var har du för tuggummi från? Hittade på marken. Spotta ut vem man hör, det krasar när de tuggar. Fullt med glasbitar och könshår. Och så, vad fan är det med dig? De kan komma och slicka på flugsmällan som om det är en slickepinne. Du var ju med när vi slog ihjäl flugor med en. Tycker du inte att det är... Alltså de brukar ju säga gräv där du står. Och det är det jag gör hela dagarna. Det är jag har varit med mina ungar så att det blir mycket sånt. Kommer med toaborsten. Borsta tänderna! Nej! De har ju kanske förklarat toaborsten för dig. Hur är du som småbarnspappa? Det ska man ju fråga dina barn. Precis, det ska du nog fråga dem. Jag tror jag är rätt bra. Eller? Har du hört? Jag har inte gjort någon research. Nej, men jag tror jag är bra. De är inte på väg att ta dem ifrån oss i alla fall. Så det... Min mamma har sparat allt jag har gjort i träslöjden. Någonsin. Hon brukar säga till mig med jämna mellanrum. Johan, du får gärna ta hem de här sakerna. Jag var så värdelös i träslöjden. Man tittar på gamla grejer man har gjort. Så bara säger man, nej. Nej, men hur dålig motorik har jag haft? Alltså, det här är ju... Nej, men jag gick ju inte i särskolan. Vad är detta? Du vet, det är så här kryddhyllor som lutar. Smörknivar. Som är så tjocka, de ser ut som schackpjäser. Man tänker, vad är detta? Hur många av de grejerna du tar upp, är det självupplevda eller? Ja, väldigt många av dem. Vissa grejer önskar jag att jag kunde säga att de inte var självupplevda, men det är de. En hel del. Det här är städat och fint. Barnkalas, det är den sämsta fest du kan vara på. Ja, men det som var den enda nyttra människan på fruktansvärt fylleslag. Vad händer annars i livet, arbetslivet för tillfället? Nu ska jag ha lite semester och sen 4 augusti börjar vi repetera. Jag ska spela musikal 1 år framöver. Som Jonas Gardell har skrivit en musikal med Helene Sjöholm och Peter Jöback. Och ja. Det låter ju seriöst. Ja, det låter seriöst. Ja, det är en mycket komedi i den också. Men den har premiär 11 september så att... Ja, det är snart repetition. Tack så jättemycket för att ni lyssnade på mig. Jag hoppas att jag har en riktigt underbar eftermiddag. Det ska jag ha. Ha kul för kompisen. Tack så mycket.